Vi ska strax följa hans sons Peters sökande efter en förklaring till självmordet i en dokumentär. Alldeles strax. Nöjestimmen. 60 minuter effektiv gympa för skrattmusklerna. Nöjestimmen med Hemkört och Gallimatias. Nöjestimmen 20-21. Kanal 1. Tisdagar. De tre från Haparanda. Start imorgon tisdag 14.30. En serie efter Julus roman med samma namn. Pappa, han dog på det sättet att han begick självmord och att han sköt sig med ett av sina vapen. Jag tror det var hans tjänstvapen, jag vet inte riktigt. Och där gjorde han i källaren i det huset där vi bodde på Kungsgatan 7 i Skövde. Varför man vill ha reda på saker och ting, det är ju det att man lever i en intensiv nutid. Man har ibland inte tid att fundera bakåt. Men så har jag ett stort svart tomrum, och det är det som hände med min pappa. Att han begick ett självmord som jag inte vet varför. Och den enda funderingen jag alla år haft, och det är vad som hände honom ner i Kongo. Och det har jag inte fått något svar, och det svaret och jag känner jag börjat söka. Och det är väldigt viktigt för mig, därför att jag har alltid hört när jag, sen jag var liten, att det som hände pappa där nere, det ska ni vara glada över att ni inte har fått reda på. Vad jag visste var ju att det fanns en Kongoflod där som var väldigt stor. Man hade ju läst om det i skolan. Jag tror att man visste att det fanns koppar där nere också. Och att det hade hört till Belgien. Kung Baudouin av Belgien proklamerade klockan 11 på torsdagen belgiska Kongo som en självständig nation. Och fick strax därpå en skrapa av den nyfödda nationens ledare för att han inte gjort det tidigare. Jag och mitt land erkänner med glädje och rörelse Kongos uppnående av oavhängighet och internationell suveränitet, sa kungen i sitt tal inför Kongoparlamentets båda kamrar. En dånande kanonsalut markerade den självständiga republikens födelse. Läget i Kongo förvärrades ytterligare på måndagen när nya oroligheter utbröt på en rad platser runt om i landet. Den kongolesiska administrationen och näringslivet står på gränsen till fullständigt sammanbrott
och allt arbete ligger nere. Den rika kopparprovinsen Katanga meddelade sent på måndagskvällen att provinsen inte längre tillhör det sönderfallande Kongo utan anser sig som självständig. Premiärminister Lumumba har begärt hjälp av FN för att återställa lugnet. Jag är på väg nu för att träffa sådana människor som kände pappa och också Kongo-veteraner, svenska Kongo-veteraner som hade med honom att göra. Uttagningen av befäl och manskap bygger på frivillighet. Det är ett ansvarsfullt uppdrag den svenska truppen får. Men vi tvivlar inte på att den ska med heder fullgöra uppgiften så som den gjort med uppdraget i Gaza-området. FN-truppen är ett slags internationellt gendarmeri. Den är beväpnad med lätta vapen till självförsvar, liksom den hittills har varit, men inte för krigföring. Den ska ha en psykologiskt lugnande verkan. Då var man ju lite idealist på den tiden. Det var det. Ja, i början i alla fall. Då var det ju lugn och ro. Sen 1, 2, 3 så blev man ju ett stridande förband. Och det är väl första gången, hållit jag på sig i historien, att FN har direkt varit ett stridande förband. Men det har visst inträffat någon gång innan. När man tänker efter vad som hände och skedde där med oss så sjunger de blå baskarna och sådär. Och det är ju liksom lite löjligt tycker jag faktiskt. För att det var inte Guds bästa barn någon man är. Ja, nu kan jag ha fel på datum, men jag har för mig att han togs till fånga en lördag, den andra. Jag har för mig att det var min födelsedag på lördagen, det var den 2 december. Och att vi fick reda på detta på 3/4 kanske någonting. Det kommer jag inte ihåg. Men det blev en väldigt chock och undran överhuvudtaget. För det var det enda egentligen vi fick reda på. Vi visste ju inte om han levde eller var han fanns, bara att han hade blivit tillfångatagen. Vi var på väg till officersmässan för att äta middag. Vi, det är alltså jag själv, major Hasselström och major Nordling. Vi fick åka genom stan för att komma till mässan. På ett ställe skulle vi under en viadukt och där hade de satt upp en vägspärr och där blev vi fast. Jag tyckte att majoren klarade tillfångatagaren på samma vis som vi andra. Med ett undantag att han var väldigt rädd. Det var en viadukt ifrån Elisabethville upp till svenska kampen som vi åkte ner i. Och så när vi kom upp i motlutet så att säga, då såg vi att det var det var säkert ett par 300 soldater där uppe. Och då förstod vi att det var någonting, och eftersom vi var då FN i FN-tjänst så skulle vi försöka vända, men det var så mycket bilar bakom så det gick inte. Vi var tvungna att fortsätta och då tog de ju, slet de bara av oss ur den jeepen vi åkte. Och så var jag ner till Frymässan. Jag var ju bakis på morgonen så jag körde ner till Frymässan och tänkte dra in mig ett par stora starka. Mm. Och var jag ner på Frymässan så kom barkillen där och sa, du TV-Gusten, sa han, som jag kallar mig där nere för TV-Gusten, film och TV och det. Och då sa han, du kan bättre engelska än mig. Så det är en kärring som vill, hon snackar någonting om någon som är skadad, sa han. Så jag tog luren och frågade, så, ja vad är det, sa jag. Jag vet inte att det ligger 3 skjutna svenska korsningen i Kasenga och Avenue Rouge. Jag råkar med som vägvisare eftersom hon talade om för mig exakt var de låg. Så mot tunneln, och det var ju bara att stiga ur jeepen eller ambulansen och sträcka händerna i vedet och ge sig till gendarmerna då.
vi var ordentligt rädda och hade säkerligen också anledning till det. Därför att när vi kom då närmare det här regimentet, då fanns det ju ännu fler där, kanske 1000 soldater som ropa och tjoa och skrek och tyckte att de kunde få ha oss att leka med. Så att de vakter som fanns på den här lastbilen för att vakta oss för att inte fly, de fick snarare en uppgift att vakta oss mot så att säga sina egna. Därför att de försökte att hoppa på oss. Så började den här fångenskapen. Medan du sjunker in ännu djupare så kan du gå tillbaks i tiden. Och det är början av december 1961. Och du sitter fången. Hur ser cellen där du sitter? Hur ser den ut? Liten cell, högst 2,5 gånger 190 centimeter. Ja. Är du ensam eller har du några kamrater? Vi är 11 svenskar och 2 norrmän. En italienare, en äldre man. Vad gör ni i cellen nu? Vi sitter bara och väntar på att vi ska få gå hem. Bli frigivna. Vi väntar på det? Ja. Kan du känna hur det luktar i cellen? Stinker för jävligt. Det gör det. Ventilation till en pissoar är det enda som jag får in. Och det är inte särskilt rent. Man har inte städat väggarna på åratal där inne. En av dina medfångare är majoren Carl Gustav Hasselström. Mm. Kan du se honom framför dig där i cellen? På kampmassar? Kan du beskriva honom? Ja, han har indisk grötuniform på sig. Ja. Börjar bli skäggig. Ja. Ser rätt mager ut. Ja. Hur mår han? Okej, tror jag. Han mår väl inte sämre än någon av oss. Svenska jetflygförband har alltså idag satts in i attackanfall mot mål i Katanga. Anfallen krävde inte några förluster och resultaten betecknas som mycket framgångsrika. Det här är första gången svenska flygförband går i strid sedan vinterkriget i Finland 1939-1940, där svensk flyg deltog i striderna mot ryssarna med flygplan under finländska nationalitetsbeteckningar. Och det var då J29 kom med ännu en attack. Då var vi rädda allihopa. Och då var det inget, det var bara en liten tunn plåtdörr. Och det skyddade inte för splitter, trodde vi. Om de skulle börja skjuta in. Så då stamplade såna här cementsäckar ända från golvet upp. Ungefär 2 meter upp. Och så gömde vi oss bakom det. Men då sa vakterna att då kommer de, bara kommer flyger över så kommer vi in och skjuter det, så. Det enda jag kan tänka mig som är kanske en nackdel för det är fader där. Jag menar, komma ner och vätta de antalet dagar han hade varit. Va? Vi andra hade ändå gjort 6 månader. Vi kunde kanske inte franska, men vi kunde ju stickord på swahili, va? Vi kunde liksom kommunicera lite grann med fångvaktarna och skoja och försöka och dribbla lite med dem. Men din pappa, han var ju rätt så färsk och grön när han kom med. Att se sin far framför sig, det är ju inte alltid så lätt, men om man ska beskriva honom så ser jag en lång,
mörkårig person, bakåtkammad, som har mörka ögon, viss mån, lite nyfikna, pojkaktiga, nyfikna på livet, glad att träffa och prata med den som han möter. Jag ser en person som är väldigt händig. Han kunde cementera, han kunde snickra. Jag ser en person som i olika sammanhang, föreningar, föräldramöten, skolan och sånt, ställde sig upp och vågade tala. Jag minns ju, pappa hade ju läst franska i studenter, tror jag, eller någonting. Pratade han någonting någon gång? Nej. Det var aldrig. Nej, inte vad jag kan erinra mig. För jag kan tänka mig att han hade lite skolfranska. Han tyckte om ibland att briljera, men det var väl inte sådär. Ja, det var ju inte skolfranska de talade, eller den som sådär. Nej. Så att det, men det var, hade sina svårigheter faktiskt. Det utkristalliserades lite successivt att modig liksom var väl lite av de äldste och höll småpågarna på golvet och sen var han ju då, som man säger, ju fransktalande, hade ju mycket mer kommunikationer med de vi satt hos. Mm. Precis som läkaren också som pratade franska. Mm. Och det blev ju ögonblickligen att han liksom tog hand om, för det var ju han som kunde föra samtal. Kan du tänka dig att det blev någon konflikt mellan pappa och honom eller så? Det upplevde du aldrig eller någonting så? Jag kan väl inte säga så, men jag kan ju gå och tänka mig att det kändes lite grann kanske. För honom liksom, är man då liksom major och är högst och det är militärt och någon annan tar över, men... Märkte du det på pappa någonting och sådär? Nej, jag tyckte ju mer och mer att han blev mer och mer apatisk på något sätt. Jag skulle ut och slå en sjubank och då. Och då skjuter de en indisk officer utan på vägen dit. För indierna var inte särskilt omtäckta. Vilka de är det som skjuter? Gendarmerna. De skjuter? Skjuter ihjäl en indisk officer. Ja. FN-soldat. Ja. Men jag går och uträttar mina behov och så går jag in i cellen igen och talar om det för de andra. Så alla blir ju rätt upprörda för det. Det måste ha hänt någonting med honom, för han är så oerhört olik. Det är ingen glimt i ögonen, det är en rädd människa. Ja. Man vill inte egentligen se den bilden, för det är inte pappa. Man kommer alltid att förtränga den bilden. Hasselström. Kristi lekamen för dig utgiven. Kristi lekamen för dig utgiven. Kristi lekamen för mig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi blod för dig utgjutet. Ni skulle avrättas klockan 7. 7 på morgon därpå, ja. Hur reagerar ni då i cellen? Jag är väl lite skärrade. Men ingen säger mycket. Kan du minnas vad,
vad Hasselström gör. Han tar upp sin anteckningsbok och säger att han ska skriva sista brevet hem. Han börjar skriva. Ja. Talar han om vad han skriver? Ja, hur mycket han älskar sina barn i Sverige och sin fru. Att han vill se dem igen. Är ni övertygade allihopa där att de ska dö eller? Vi är övertygade alla att vi ska bli skjutna dagarna på. Jag vet inte om någon var mer rädd. Vi talade inte vid det tillfället om rädsla egentligen. Därför att det var ovillkomligt. Vi var så oerhört rädda hela tiden så att vi behövde inte tala om den. Utan den fanns där givetvis. Vi var väldigt rädda. Både på vad som skulle hända och framförallt att man inte visste var vi var någonstans. Statsminister Tage Erlander har alltså i ett personligt telegram till Moïse Tshombe vädjat om de svenska FN-soldaternas frigivning från fångenskapen hos de katangesiska trupperna. Tshombes svar till statsministern är i det närmaste mästrande. Han förklarar att fångarna är att betrakta som FN-personal, mer än som svenskar och norrmän. Tshombe förklarar också att fångarna inte kommer att friges med hänsyn till, som det heter, de handlingar som begåtts av vissa FN-kontingenter och det godtyckliga fängslanden som FN gjort sig skyldig till. När man hittar sin pappa i en sån situation som vi gjorde så är det en overklighet. Det är någonting som man inte egentligen kan beskriva för en människa som inte själv har upplevt detta. Det har jag glömmer det aldrig. Det började liksom i fötterna, minns jag. Det var en värme som steg upp, som liksom riktigt tog tag i mig, som gjorde att jag kände mig oerhört lugn. Jag var övertygad om att det var liksom, det kändes jag som en Guds hand på en ungefär, att nu ska jag ta hand om dig. En av de sista dagarna i december tillfångatogs ytterligare 4 FN-svenskar av katangiska gendarmer i Elisabeth Wills utkanter. Deras fångenskap kom bara att vara drygt ett dygn, men under denna tid hann de träffa sina 11 olyckskamrater. Så här berättade kapten Julin Danfeldt om det mötet. Ja, när vi först kom in på den här fängelsegården och vakten öppnade dörren, då vårt första intryck det var någonting ur en dålig amerikansk äventyrsfilm. Vi såg ett svart hål och där inne så var det en... I dunklet skymtar man en del skäggiga, orakade, smutsiga individer. Tänkte ni fly någon gång då eller? Ja, det är klart att man är inne på sådana tankar och diskuterar och sådär. Men det var ju otänkbart, utsiktslöst faktiskt. Vi var ju långt ifrån Elisabethville. Problemet var ju bara hur ska vi ta oss förbi alla vakter? Och det enda vapen vi hade, det var ju flaskor. Vi fick alltså vatten i 1 liters flaskor som vi krossade och som vi skulle använda som vapen. Det är det när man nu efteråt så här kan man ju sitta och tycka att i dagens våldssamhälle och så vidare så är det kanske inte så konstigt. Men att sitta där på fullt allvar och i princip planera mord. Det var jobbigt. Hör nu Herrens ord i episten, så skriver den heliga aposteln Paulus i brevet till Galaterna.
Låt er ande leda er, så ger ni aldrig efter för köttets begär. Köttet är fiende till anden och anden till köttet. De hatar oss. Det gjorde de. Ja. Medan vi blev transporterade upp till Kipuche så stod de, gick de ut i husen och knöt neven och kastade saker efter oss. Särskilt de vita hatade oss. Vi var utan mat i 14 dagar. Det gjorde inte så mycket. Vi var inte, det låter märkligt, men vi var inte speciellt hungriga. De kom in och var lite berusade och kom in och sa att vi ska kasta in en handgranat genom fönstret. Mm. Och reaktionen blev det att alla flyttade längst bort från fönstret, men jag låg under fönstret, för jag menar att de kastar in en handgranat. Så är du liksom ointressant i det utrymmet var du ligger. Det var ju så där, vi åkte ju hiss fullständigt, alltså man sjönk ihop då och tyckte att det var skönt och sådär och verkade lite lugnt, och så flög dörrarna upp så man åkte upp i taket på en gång. Det var Göran Sandström som hade maskar i magen. Så kom, kröp de där vita maskarna in till Arne Fälts, upp på Arne Fälts madrass, luftmadrass. Det var inte särskilt roligt. Och speciellt då i det här lilla utrymmet, det var ju en kolossal påfrestning, för där fick man alltså så att säga, det kunde bara sjuman ligga i taget. Men när man sitter så kloss in till varandra så går det liksom inte för samma stämning på alla. Nej. Någon kanske visar sin nervositet med att skoja för mycket. Någon kryper in i en hörna. Och sen den där skottkärran med vatten hon kör fram till oss när vi ska tvätta oss. Bara den enda hygien hon kunde erbjuda som var en skottkärra full med vatten. De kunde alltså skrämma oss och säga det att imorgon bitti klockan 9, då kommer vi och då ska vi, då skär vi halsen av er. Ja, man var lite rädd, men som man brukar säga, det är väl ingen där som har kommit från lite grann med lite brunt i byxbaken. Mm. Det var dagen innan vi skulle bli frigivna, då hade vi planerat att jag skulle skära halsen av vaktens lugg och som låg och sov utanför på ett ställe. Vi hade aldrig fått möjligheter att träna vår fysik. Jag menar, vi hade ingen rastgård där vi fick gå ut och gå eller någon form av gymnastik eller någonting, utan vi hade i princip suttit stilla, legat stilla i 45 dagar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, nästan vaken, 2 och 1. Alldeles vaken. De 11 fängslade svenska FN-soldaterna i Katanga försattes idag på fri fot i ett fångutbyte mellan FN och de katangesiska myndigheterna, meddelade telegrambyrån UPI strax efter klockan 20 ikväll. Journalen hade för en stund sedan telefonkontakt med Leopold Will och 3 av de 11 frigivna FN-svenskarna. Vi pratade med major Carl Gustav Hasselström från Skövde, och så här lät samtalet. Kan ni berätta om den kusligaste upplevelsen för er där nere under fångenskapen? Det har varit många kusliga upplevelser, men den kusligaste bra var väl när vi blev tagna. Då vi inte visste vad som skulle hända. Under den här tiden, vad längtade ni mest efter, utom friheten alltså? Vi längtade många gånger efter de mest enkla saker som man behöver för, som vi säger, normalt human being. Tvål. Mat. Men det som vi mest behövde var upplysning om förhållandet hemma och våra anförvanter. När fortsätter ni nu ikväll från Elisabethville? Vi fortsätter från Evin på lördag och är i Stockholm på söndag. Sveriges Radio, Bromma. Jag vet inte om vad jag just nu säger går fram till er, för det är den just anländande maskinen från Köpenhamn med det efterlängtade 11 hemvändande kongosoldaterna som just rullar upp på plattan här på Bromma. Nu kommer de i sina kongos. Fortsätt!
Tutte kommer först. Först av allt, vad sa jag? Soldater, jag hälsar er. Välkomna hem. Ni vet att när jag tog farväl av er så framhöll jag att det här kunde bli allvarliga påfrestningar. Men jag tänkte mig inte att ni skulle råka ut för ett sånt här öde. Ni har emellertid visat att även fångenskapens stora påfrestningar står svenska soldater ryggen för. Och ni har återkommit här med äran i behåll. Så minns jag också att tyvärr så var det massor med pressfotografer. Men de stod liksom mellan oss och de här hemkomna, så man såg liksom ingenting. Samtidigt så tänkte jag att nu måste jag ju få träffa pappa snart. Och då såg jag att om jag gick lite till vänster så kunde jag komma förbi dem. Men precis när jag var på det där hörnet så släpptes alla fram, vilket resulterade att jag kom ingenstans. Och då började ju de närmaste ropa efter mig. Peter? Peter var här alldeles nyss. Så, välkommen hem, Major Hasselström. Hej! Det är Major Hasselström som nu kramas om, och nu kommer Peter. Peter, vad härligt! Peter kan väl vara en 13-14 år med en alldeles ny fin julklappspälsmössa på sig. Han hoppar upp i pappas famn. Han ligger alldeles stilla där i en halv minut nästan. Men pappa är samlad och tårarna strömmar utför Peters kinder. Det är sant, nu är han hemma och Nu var det inte bara fångenskap, tidningar, telefonsamtal, utan nu fick vi ta och känna på honom. Han luktade inte alls. Förut, det minns jag till och med hunden, hon tyckte inte alls om honom när han kom hem. Det var, på ett sätt var det pappa, men ändå. Det var väldigt roligt. Det var jätteroligt. Det var kallt och det var ute på Bromma. Det minns man, glömmer man ju aldrig. Det stod ju väldigt mycket i tidningarna. Det var ju till och med så att jag var omslagspojke på Veckojournalen, och då var det så att säga intressant. Då hade man varit med om någonting spännande. Vi ansågs ju komma hem som hjältar. Men det finns ju ingen hjältegloria överhuvudtaget i det här vi hade upplevt. Utan vi var ju krigsfångar som kom hem. Tror du att det ni upplevde där, skulle det gjort att man verkligen gjorde ett självmord då? Bara för att man blir hjälte när man kom hem så begår man ju liksom... Nej, men det är väl små bidragande orsaker här och var. Man kanske inte var den ledaren man var där nere och skulle vara, på grund av att man hade den, vad ska jag säga, den graden och... Ah. Kanske inte var rent och sagt lämplig för ledarskapet. Nej. Det var ju andra som hade bättre kvalifikationer. Ja, det menar du, ja. Från Kongo så tror jag att han ville visa att han klarade av det där nere. Han ville visa det också i sitt yrke. Och så har jag upplevt av många människor att han var rätt uppskattad. Och jag tror han ville fortsätta med detta. Och han ville också visa att han inte hade misslyckats nere i Kongo. Vilket det måste ju personligen, när jag nu har gått igenom det här noggrant, varit en prestigeförlust. Och så kan man ju var och en föreställa sig. Lite grann kan jag nog säga det att jag upplevde att han efter Kongo hade man en känsla av att vara så mån om sin familj. Han ville att vi hade det bra på något sätt hela tiden.
och att han ville gärna vara ihop med oss. Samtidigt har jag haft en känsla av, även sedan den tiden, kanske, som jag inte har kunnat ta på eller uttrycka i ord, att det fanns någonting hos pappa som var dolt. Om man vill säga tungsinn eller någonting annat. Det fanns någonting som hade förändrat honom lite grann. Vi var ju mycket goda vänner, Tutte och jag, som han kallades. Och just med hänsyn till man tycker han hade ett sånt jämnt och fint temperament och aldrig framförde några klagomål och någon visade någon depression på det sättet, så undrar man just genom att vi så sällan talade om Kong också, att om han tryckte ner någonting, oro och något obehag som han hade varit utsatt för där. Och fångenskapen kan ju givetvis ha gett honom spår som den tuffa Tutte inte ville visa öppet. Pappa jobbade efter Kongo i en 5-6 år ungefär. Och då var han först i Skövde och sen var han på intenturen i Karlsborg. De 2-3 sista åren så var han i Stockholm på intenturverket. Då fick han pendla hem till Skövde. Och det var ju en karriär naturligtvis, men jag har en känsla av att han inte trivdes där allt för väl. Och jag tror han var rätt ensam faktiskt där i Stockholm. Jag har en bestämd känsla av det. Fick alltid en känsla av att han längtade hem till oss. Jag har inte kunnat hitta någon sjukdom. Jag har inte som skulle varit tillräckligt stark. Jag har inte hittat några äktenskapsproblem som är tillräckligt starka. Jag har kunnat lägga ihop barndom, äktenskap och arbete. Det här var saker som vi pratade om. Kanske inte så mycket om hans barndom, men däremot om de här andra sakerna, så att jag finner att vi på något sätt hade rätt ut dem innan. Men däremot pratade vi aldrig egentligen om Kongo mer än att han var ute och visade de här fina bilderna och sånt där, och folk var intresserade. Men vad som skedde inombords, det talades ju aldrig om. Drygt vecka före hade det varit ett tv-program som... Före vad då? Före det han gick bort. Och jag såg inte själv tv-programmet, men han berättade att han hade blivit intervjuad och suttit i en stor korgstol. Och då, som jag fattar det, så var det väl upplagt på det sättet att han ställde frågor kring hans person. Och så skulle väl, om det var några närvarande, så skulle man gissa då vad det var den här mannen som satt i den här understolen, eller vad man ska kalla det för. Det fanns någon lek som hette det i min ungdom. Och då var det då man skulle komma fram till att det var kongomajoren. Mm. Så det var... Därför blev det lite aktualiserat Kongo någon vecka före det här som hände. Han jobbade ju i Stockholm och så kom han ner. Det var en lördag i januari 1965.
1968. Det var den vår jag skulle ta studenten. Och han... ja, han hade jobbat där och jag kom hem från Skara där jag gick och vi åt lunch. Och sedan så vilade mamma och pappa och jag, min bror gjorde någonting och jag satt och läste Longitud. Sen gick pappa liksom och knackade på dörren och frågade lite hur man mådde. Sen plötsligt så kommer mamma farande upp och undrar var är pappa någonstans. Hon skickade ut oss och letade efter pappa för det var någonting med skorna. Om det var tofflorna som stod där på sin plats eller om tofflorna var borta och ändå var han borta. Och det var väldigt, vi tyckte det var lite kusligt helt enkelt. Sen till slut, vi har varit runt och tittat då, på stan eller kvarteren och vi kunde inte hitta honom. Så sa min bror att han kanske är nere i källaren och tittar på mina nya slalomskidor. Och då rusade vi ner i källaren på Kungsgatan 7 där vi bodde då. Och då hittade vi pappa i vår källarskruv, hade skjutit sig själv med sitt tjänstevapen. Och så här lite med facit i hand så är jag mycket förvånad över att inte några psykologer tog tag i det här. Och följde upp. Det hade ju varit en utmärkt referensram det här för kommande. Och aldrig att någon överhuvudtaget har följt upp det. Tycker jag ganska märkligt. Ja, ja. Jag var ju på något, vad var det, 10 minuters samtal uppe på försvarsstaben någonting. 10 minuter sa du? Ja, 10 minuter och en kvart eller något. Vad fick ni berätta då? Eller vad? Nej, de frågade en allmänt hur man hade upplevt folk och hur det var och det och sånt. Och... ungefär som det här nästan? Ja, i princip. Ja, och det sen, var allt ni sen fick? Sen åkte vi hem. Ja. Efter första självmordet, det var skar upp handleden. Då när de sydde ihop med 8 stygn, invändiga stygn på själva pulsådern fick de sy 8 stygn och så 8 stygn ytligast snitt. Då hade jag redan bestämt mig för att göra ett försök till. Vad var den utlösande faktorn då? Ja, det kan det vara vad som helst. Bara att man blir knäckt inombords så har man ingen motstånd alls. Och jag har förbånen att få åka över till Amerika och träffa en Vietnamveteran nu förra sommaren. Och där är en kille som heter Rick Bergqvist som talar mycket om det att man blir aldrig fri från en sån där traumatisk händelse, särskilt krigstraumatiska saker. Det kan man leva. Jag har levt i 30 år nu med mina, men ändå inte fri från självmordstankar. Jag har faktiskt jag blivit kristen också, så har jag självmordstankar idag, även idag. Mm. Det har ju i och för sig de flesta av oss människor, men, ja, ja. Men det finns ju en spärr. Ja, ja, men den spärren hade inte jag tyvärr. De kallas PTSD, posttraumatisk stress disorder, är en förkortning på. Det gör att man kan, när som helst, det dör ju 2-3 Vietnamveteraner per dag i USA nu. Så de har ju, och det är 20 år sedan kriget tog slut i Vietnam. Och vårt krig tog slut för 30 år sedan på Bromma flygplats. Vi har visat att även fångenskapens stora påfrestningar står svenska soldater ryggen för. Och ni har återkommit här med äran i behåll. Med det yrke som jag har och även man läst amerikansk krigs om krigspsykologi och krigsfångar och hur man tar hand om sådant så förstår man att det var alldeles galet detta. Och ja, det är inte lätt att formulera sånt här, det är många år sedan, men där tror jag att finns någonting. Ja, det är kanske också en önskan att få en förklaring, att hitta en förklaring. Jag kanske har stirrat mig blind på Kong, jag vet inte.